Det finns inga insegna krafter i kojan, Rudolf. Nej, Rudolf! Krafterna är fria nu. Rudolf! Nej! Kom så går vi hem. Rudolf! Akta dig! Det finns... Rudolf, vi blir oroliga på dig, Rudolf. Rudolf, vi hämtar mamma. Lugna dig. Jag vill. Då stämmer det vad. Det känner jag led. Vi ska stå rätt. Du ska dig. Ska dig. Ska dig.